sen så, vad är Knegs kommande utmaningar? För de som inte känner till Kneg som är ett nyligen tillkomna, så är det alltså ett nätverk på ganska bred front som jobbar för klimatneutrala transporter på väg. Men jag vill ha en liten, plocka fram spåtanten inom er. Och vad tror ni blir ett stort utspel från något parti? Ni behöver inte säga vilket parti, men vad kommer det för förslag? Några idéer spontant? Ja, kom igen nu. Innan eller efter valet? Nu, typ idag, imorgon, innan valet. Chansa hej vilt. Det här får ni inte citera nu någonstans. Journalister, det här är enbart en ren spekulation. Den där kameran där bak. Ja. Nej, men en sak som för oss som har varit i Almedalen en del, det är väl på något sätt också att jag känner att våra politiker börjar förstå att det inte finns en lösning. Det är inte etanol som ska göra jobbet, det är inte FAME som ska göra jobbet, det är inte gas som ska göra jobbet och det är inte HVO som ska göra jobbet då det kommer till drivmedel, utan att det faktiskt, eller inte ens el för den delen heller, utan att det behöver en palett av flera olika drivmedel beroende på vilka transporter som ska utföras, var någonstans de ska utföras gentemot geografiskt etc. Så att man kan inte hålla på att ena dagen säga att etanol ska få all skattebefrielse och nästa dag är det bara el. Utan att man måste faktiskt titta på nyttan som de här drivmedlen gör. Och en drivmedelsbuffé helt enkelt. Ja, en liten buffé, ja. Ja, det låter smakligt. Och det tror jag kommer att komma förhoppningsvis så snart som möjligt. Lars? Om man får ge ett tips då till politikerna, det är lite svårt att säga om det är medskick till önskelistan. I så fall. Ja, absolut. Skulle jag säga då, det som då politikerna både skulle kunna ha stor nytta av och det som vi har stor nytta av, inte minst erfarenhetsmässigt, det är ju demonstrationsprojekt. Men därför vi behöver ju de här demonstrationsprojekten för att visa att det funkar i praktiken. Och sedan är det ju så viktigt att få till alla de här spelreglerna för att kunna skala upp det. Så ett demonstrationsprojekt, till exempel när man tittar in i distribution i städer. Det finns många goda exempel i den dag som man har initierat i Stockholm. Lite bra tajming inför valet och så. Men andra liknande demonstrationsprojekt, gärna i lite större skala emellanåt. Vi ska snart fortsätta med ungefär samma sak. Fanns det några frågor från er i publiken? Så finns det en mick här. Nej, vi är så fullkomliga här. Vi har täckt in allt så att ni behöver inte ställa några frågor. Ja, men vi byter ju raskt. Jag känner mig lite enväldig här. Så att jag bestämmer att nu övergår vi från att kalla det för spåtantsuppdrag till att bli någon sorts önskelisteuppdrag istället. Så vad är på önskelista? Myndigheten får ligga lågt. Ni ska bara verkställa det som politiken har bestämt. Okay. Så att, Hans får nämna något på önskelistan till politikerna nu inför valet. Vad vill du att de ska göra? Vad står högst upp? Standardsvaret brukar ju bli att göra någonting och se till att det är långsiktigt. Någon ska göra något, oklart det, vem och nej, men när. Det är faktiskt så alla säger, långsiktiga spelregler. Att det är bättre att ha dåliga spelregler med att de är långsiktiga, då kan man förhålla sig, än att det inte finns några. 14 dagars pendling mellan olika bränslen, liksom, det kostar bara pengar. Hellre sämre villkor och långsiktighet, det skulle jag vilja säga. Så det här med 4 års mandatperiod är inte alltid så roligt. Jag förstår att det kan vara. Det funkar inte. Lite hårda bud. Ja. Så vad jag skulle kalla då som kommer från politikens värld, en bred parlamentarisk uppgörelse vore på sin plats. Det vill säga att de kommer överens från höger till vänster, så vet man lite bättre förutsättningar helt enkelt. Lite som pensionssystemet. Fast där vet man ju inte alltid heller vad som händer. Vilket exempel. Ja, jag känner så här, vad har vi för parlamentariska uppgörelser? Finns det några bra? Ja, jag kanske inte är rätt person att svara på det, men ni anar ju utmaningarna. Ja, jag kan ju bara stämma in. En långsiktig överenskommelse om en koplikt eller ett skattesystem för drivmedel, eftersom man jobbar nu med drivmedel. Så att man vet förutsättningarna och ett system som är teknikneutralt och fokuserar då på växthusgasprestanda och alltså vad vi ska uppnå mer. Det skulle ju vara bra. Bra hörni, jag tycker vi har täckt in ganska mycket här. Är det något du vill säga som avslutning? Annars så tar vi avrundar här tycker jag och tackar och bockar för oss. Alltså jag funderar på, du tvingade och sa att jag inte fick ha en önskelista, men jag har en önskelista. Och det är att vi är så vana att tänka på business as usual. Lite bättre, 1% bättre hit, 1% bättre dit. Men när man tittar ut i världen och ser på vad som håller på att hända, så håller vi på att hända ganska stora tekniksprång. Ganska rejält stora tekniksprång.
Och då behövs det en politisk debatt så att vi inte halkar efter. Någon sa att vi förlorade IT-revolutionen mot USA en gång i tiden, vi i Europa. Och det vi ser nu är liknande revolution som är på väg. Och då skulle det vara bra om Europa inte var 10 år efter USA, eller snarare som det är nu, 10 år efter Asien. Utan att vi kunde vara 10 år före Asien med att ta tillvara de nya möjligheterna. Och då är det nog inte bara breda parlamentariska överenskommelser, utan då är det lite mod i politiken. Så där är mod i politiken får bli det sista vi säger här. Stort tack till panelen och jag hoppas vi får se vid fler tillfällen att värma dessa stolar och stå här runt omkring, för det kommer fler spännande saker. Men stort tack hörni. Tack.